Hej hej och välkomna tillbaka hit till kanalen. Idag tänkte jag ta och spela in årets allra sista hål. Det här är en hål med helt nyinköpta saker. Saker som jag har köpt under en längre tid. I alla fall sen jag hade hålen på kanalen förra gången. Jag har ju inte haft så jättemånga håls det här året. Dels för att man har hållit i pengarna lite mer och jag har ju bara fått handla när jag har sålt av andra saker helt enkelt. Och jag har väl inte investerat i så jättemycket dekorationer och saker och så vidare, utan det är mest stämplar och färgläggningspennor och så vidare. Men jag tänkte ändå visa lite i den här hålen vad jag har införskaffat mig det sista. Och som blir det sista för 2022. Så att vi dyker rakt in tycker jag på en gång. Nu kanske inte jag kommer ihåg allt som ligger i de här lådorna sen, var de är ifrån och sådär. Men lite på ett ungefär. Det här första som ligger överst här är i alla fall ifrån. Jag tror jag ska ta bort lite kartonger här. Så gör vi. Det här första som jag har här har jag handlat ifrån Engströms. Och jag tänkte bara visa lite då vad det är. Jag har köpt svarta enamel dots. Jag tycker det är jättefint att dekorera med enamel dots. Både på kort och om man gör Project Life. Jag är ju lite inne på att eventuellt börja med Project Life igen nästa år. Vi får se om jag har tid och lust och ork helt enkelt. Men jag köpte ett litet ark med svarta enamel dots och även ett ark med strassstenar så att säga. De här blänker inte så de jättemycket. De är liksom, de är som såna här strassstenar, men de är lite mer matta i färgen. Vilket inte gör mig någonting, för jag tycker om när det är lite matt också, men det är fint att dekorera med. Sen köpte jag också det här lilla stämpelarket som Pernilla Nilsson har ritat. Jag tyckte de var ganska söta. Lite små var de. Jag trodde att de skulle vara lite större tyvärr. Så att det är lite små stämplar faktiskt mot vad jag hade förväntat mig. Men fortfarande söta. Så att det är väl bara att stämpla upp sen och testmåla och se vad man tycker. Man kanske kan ha dem till ATC-kort eller om man tar två tillsammans och sådär. Lite små kanske för ett vanligt stort kort kanske jag kan tycka lite. Men ja, det är som det är. Sen köpte jag även den här lite juliga stämpelarket från My Favorite Things. Jag tyckte att det var lite gulligt. Så det köpte jag. Sen köpte jag ett papper som jag såg som jag tyckte var så himla fint. Det är från Reprint och heter Santa's Bakery. Går i lite ljusrosa, gammalrosa toner. Och är jättefint faktiskt. Hittade inte i större storlekar. Jag hoppas att de här papperna kan komma i så kallade vanliga storlekar också. Det här är ett slimline-block som jag köpte. För det var det enda som fanns i just det här pappret. Så det var lite som jag hade köpt där. Nu ska vi se. Jag har köpt också lite nya stämpelark från Hänglar och Wings. Det här är de två senaste. Jag köpte ifrån senaste släppet. Så himla gulligt med snögubbar. Och långhänglar som jag också gillar. Så de två arken har jag inte skaffat mig. Sen har jag köpt... Nu ska vi se. Det här är från Cillian Papers. Jag köpte nya spetsar till de här Illustrator-pennorna. För jag hade någon som krånglade lite för mig. Blev inte bättre tyvärr ändå. Jag tycker om Illustrator-pennorna, men jag tycker bättre om Copics.
Jag tycker spetsar och sånt är bättre på Copics. För en del blir lite för runda tycker jag. Men sen gillar jag väldigt mycket att de har färgkombinationer som kompletterar Copics. Så de har faktiskt en del färger som nästan är finare än Copics. Men Copics-pennorna är bättre. Men man får stå ut. Så är det bara. Så jag köpte även... Så jag köpte även lite nya färger i de här Illustrator-pennorna som jag inte har. Jag har ju långt ifrån alla pennor. Jag har bara köpt lite såna här kombinationer som jag tror att jag tycker om helt enkelt. Och så kompletterar jag lite efterhand. Så då köpte jag lite nya sådana pennor då, när jag ändå skulle köpa lite spetsar. Sen har vi ju då lite i de här paketerna. Och som sagt, det här är ju köpt under några månaders tid. Så allt det här har jag absolut inte köpt på en och samma gång. Utan jag har handlat lite då och då helt enkelt. Här har jag lite saker ifrån Scrapbruket som jag shoppade hos. Några ark ifrån My Favorite Things. Det är ju som sagt mycket stämplar och sånt, för det är ju så himla roligt att färglägga och använda till kort. Så jag köpte även den här med tomten. Här blev jag också lite besviken, för jag trodde att även den här tomten skulle vara lite större. Jag tycker att den är lite kanske i minsta laget. Men det är bara att göra samma sak med den här, att stämpla upp och testa och se hur det blir helt enkelt. Jag hade önskat en lite större dock, tyvärr. Men det vet man ju aldrig innan. Och sen köpte jag det här arket som är sedan ett tag tillbaka. Som jag inte heller hade, som jag tycker var jättegulligt. Jag köpte de här nya Distress Oxid-färgerna i Lumberjack Plaid. Som ska vara lite mer julröd, om jag har förstått det rätt. Jag hoppas, nu var det länge sedan jag målade med distresserna, men det som jag tycker är lite dåligt just med distressinken när man målar med det är att framförallt den röda färgen bleks efter ett tag när man har målat med dem och blir nästan orange. Så att det är några kort man har fått måla om lite på genom åren just för att färgerna bleks. Men det är ju så roligt att använda de här distressoxiderna till exempel när man gör bakgrunder och sånt också. Vi får se sen när jag testar helt enkelt. Sen köpte jag även några dies. Jag brukar inte köpa jättemycket dies nu för tiden. Men de här tyckte jag var lite roliga eftersom att de också var lite juliga. Så att de ser ut så här. De åkte med. Och sen fick man ett litet ark, ett litet klippark extra med orden. Så det ser ut så. Då kan vi ta bort den. Och sen kan vi ta in nästa låda. I den här lådan så har jag samlat en hel hög med grejer som jag har handlat under en lång tid. Just för att jag vill inte spara varje låda för sig. Jag har helt enkelt lagt allting i en låda för att det ska ta lite mindre plats. Och här är det mycket stämplar. En till sån här nibs. Jag köpte lite dies. Och det här kanske jag får lite banner för nu. Men jag har för mig att de här faktiskt är ifrån Sheen, heter det så. Några få här bara. Jag trillade faktiskt på dem av en slump när jag var inne där och kika lite. Så då beställde jag några stycken för jag ville gärna se hur de var i kvaliteten och så vidare. Så att det här är vad jag köpte helt enkelt. Sen har jag då några gånger beställt ifrån Hänglar när de har haft
lite nya släpp och sånt under den senaste tiden. Så jag har köpt, jag visar upp här lite snabbt bara vad jag har köpt. Och sen kan det ha varit som de här nallarna som, de har ju funnits ett tag, men jag hade inte köpt dem. För jag hade inte pengar i början. Man får ta det man har råd till och så får man ta lite då och då. Så att här kommer då allt från hänglar. Det är ganska mycket stämplar som jag har köpt. Jag tycker ju att det är så himla roligt med stämplar. Det är nog det som jag tycker är allra roligast inom scrapbookingen. Så är det ju stämplar och färglägga och göra kort. Så att det här har blivit nya investeringar. Sen har jag också lite stämplar ifrån ett ställe som heter Purple Onion Design. Det här är ju alltså då beställt ifrån USA, tror jag det väl de ligger i. Så att jag gör lite så här så får vi väl se om det syns vad det kan vara. Här brukar jag oftast beställa någon gång, en eller två gånger om året, kanske högst om jag har råd. När de har sån här lite ria. För beställer man på rian, då betalar det oftast frakten i alla fall. Så att det liksom blir lite mera normalpris på stämplarna och inte bara en jättedyr, att de blir jättedyra för att det är så dyr frakt. Så det är ett tips om man vill beställa därifrån. Passa på när de har erbjudanden, när de har 25% eller något sånt där. Brukar ju oftast vara lite till Black Friday och sånt. Så brukar det ju komma lite överallt. Jag vet inte om det syns så bra här. Men det är några lite så här. Och sen fick jag även med lite texter och sånt. Som man fick liksom extra. Så. Det var det i den lådan. Sen har jag precis nyligen också beställt. Nu tar jag fram hela lådan här. Det här är från Skapa Mer. De hade nyligen under den här Black Week-kampanjen då, så sålde de ut massor av de här refillerna till Copix. Och jag har ju långt ifrån alla refiller till mina Copix. Så jag kände att jag passar på. De kostade 24 kronor styck. Det är ju typ ingenting idag. Så att det köpte jag många. Jag köpte en rulle med gjutesnöre. För det är väldigt användbart. Och som sagt, de här kostade bara 24 kronor styck. Och här har jag faktiskt en låda till. Så att alla de här refillerna, det är många, absolut. Men som sagt, jag har sparat ihop pengar genom att sälja av andra grejer. Och ett sånt här erbjudande när de kostar 24 kronor för de gamla refillerna, som är dubbelt så mycket emot de nya, för 24 kronor. Då passar man på. Så är det bara. Så att jag har nog köpt, ja, vad har jag köpt? Jag vet inte riktigt hur många jag har köpt. 60 stycken kanske. Något sånt där. Så de ska i lådan där jag har alla mina refiller till mina Copix. Jag fyllde på med sådana jag inte hade. Så det här är väl, det känns ju som att det är ganska mycket, absolut. Men det är också sånt som är köpt under en längre tid. Här givetvis. Eftersom att jag inte har haft så många hål och sånt där nu den senaste tiden. Jag säljer och sparar pengar och sen investerar jag helt enkelt i lite nya saker. Så att det var vad jag hade att visa den här gången i
ursäkta. Det var vad jag hade att visa i den här hålen. Nya saker. Det kommer eventuellt en hål med second hand saker. Jag kommer faktiskt nästa år att fortsätta på det här sättet. För att få köpa nytt måste jag sälja av någonting gammalt. Och så får jag använda de pengarna till nya saker helt enkelt. För jag har inte råd att bara köpa och köpa. Särskilt inte nu idag när allting har blivit så dyrt. Maten kostar, bensinen kostar. Ja, ni vet ju. Så att nu får man tänka till lite ännu mera. Så att sälja av lite, spara de pengarna. Och det jag har sålt för, det får jag handla nya saker för. Och så får det liksom bli en sån liten rundgång. Jag vet inte hur ni andra gör. Berätta gärna här nere i kommentarerna. Kör ni ungefär samma stil? Att ni måste sälja av lite för att få köpa nya grejer? Eller köper ni bara det ni vill ha helt enkelt? Det är lite kul att veta hur andra gör. För ibland kan man tycka att folk köper så himla mycket saker. Och det kan man ju tycka här också när man ser det här upplägget nu. Men då ska man också veta att det här är under flera månader. Och att jag har sålt av saker som jag har haft hemma som har betalat de här nya sakerna. Så, men jag hoppas i alla fall att det var kul att få vara med på den här hålen. Kommer säkert bli lite håls nästa år också, men som, precis som i år, inte så många. Eftersom att jag kommer sälja och spara ihop lite pengar och köpa efterhand så kanske det blir några större håls istället för en massa små håls. Tala gärna om det var något extra som ni tyckte lite extra mycket om utav det jag har köpt. Och om inte annat så hoppas jag att vi ses här snart igen. Ha det bra, hejdå!